Så titeln för den här serien vi ska prata om är Gud är med oss. An idea of what we'll be walking through for the next few weeks. Så få en idé vad vi ska gå igenom de nästa veckorna. It will be the major or significant stages of Joseph's life. Så det handlar om Josefs liv. The dreamer. Drömmaren. Then follow him as he's carried from the pit to the house of Potiphar. Och sen är det från den här brunnen sen till Potifars hus. Then we will watch as Joseph finds himself seemingly forgotten in prison. Och så kommer vi också hitta Josef i fängelset där han känner sig bortglömd. And ultimately elevated to serving as the second in command to Pharaoh. Och sen så kommer vi också se hur Josef då har en ledarposition i faraos hus. And throughout all of these stories we will see the truth that the Lord was with Joseph and will promise to always be with us. Och vi kommer se då genom Josefs liv att Gud var alltid med honom och höll sina löften. So for tonight, we're focusing on the idea that we believe what God says is true, even when others don't believe it. Så idag så kommer vi fokusera på att vi tror på det som står i Bibeln, det som Gud säger, även när andra inte tror på det. So we're going to open with 2 verses. Så vi ska öppna med 2 verser. Genesis 37. Första Moseboken 37. Verses 5 and 9. 5 och 9. So 37:5 says, and Joseph dreamed a dream, and he told it to his brethren, and they hated him yet the more. Så första Moseboken 37 och vers 5. Josef hade en dröm som han talade om för sina bröder. Efter det hatade honom ännu mer. And then jumping to verse 9, and he dreamed yet another dream, and told it to his brethren, and said, behold, I have dreamed a dream more, and behold, the sun and the moon and 11 stars made obedience to me. Sedan fick han ännu en dröm som han berättade för sina bröder. Lyssna, sade han, jag har haft en dröm till. Jag drömde om att solen och månen och 11 stjärnor bugar sig för mig, var vers 9. And we're going to see a truth tonight that sometimes God has dreams and plans for us that we just don't completely understand. Och vi kommer se en sanning i att Gud har ju liksom drömmar och visioner för oss som vi kanske inte alltid kanske tror är sant. And that God is always with us. Och Gud är alltid med oss. You know, you don't have to be around a group of children for too long until there's something that almost always happens. Och du behöver inte vara runt barn för länge för att någonting speciellt eller något ska hända. One of them comes running in saying, Johnny hit me! De kanske springer in och säger att John slog mig. And then John comes running in and says, no, I didn't. It was an accident. Så kanske John kommer in, springer och säger, nej men det gjorde jag inte, det var bara en olyckshändelse. Does this sound familiar? Känns det här familjärt? Whether you see it in the home or you're just around children, you will hear and see the same scenario play out. Även om du är hemma eller om du är någon annanstans så ser du den här scenen komma framför dig. So in today's lesson, we're going to kind of work through the Bible story that shows us the worst dynamics of maybe sibling rivalry or fighting. Så i serien idag så ska vi gå igenom kanske den värsta stunden när det kommer till att syskon inte kommer överens och rivalitet. But at the same time, while the story shows us some of the worst, it also shows us some of the best in humanity. Så även om vi kommer se de värsta stunderna kommer vi också se de bästa stunderna när det kommer till mänskligheten. So we can find some comfort looking at Jacob's family tonight. Och vi kan hitta någonting som vi kan ta med oss ifrån Jakobs familj idag. Because here's the truth. Even though we know that Abraham and Isaac and Jacob are mentioned in the Hall of Faith. Och även om vi vet att Abraham och Isak och Jakob, de är nämnda liksom i bibelverserna om tro. Just because they're called heroes of faith does not mean they're not also human. Och även om de kallas för hjältar i tron så betyder det också att de är också människor. Which means they're also definitely not perfect. Det betyder att de också inte är perfekta.
So I don't know about you tonight, but I can relate with being human and definitely not perfect. Och jag vet inte hur ni känner idag, men jag kan verkligen ta till mig det där att jag är verkligen inte perfekt och jag är människa. And our family is definitely far from perfect. Och min familj är verkligen inte perfekt. I won't speak for your family, but I'll speak for mine. Jag pratar inte om er familj, men jag pratar om min familj. And so looking at Jacob's family specifically tonight and what goes on in Joseph's life. Om vi tittar på Jakobs familj och vi tittar på vad som händer i Josefs liv. We're going to look at 4 different points of how there is dysfunction in the family of Jacob. Så kommer vi titta på 4 olika punkter, det som inte kanske är så bra i hans familj. And I think as we go through this, you may or may not see some similarities to your own life or your own family. Och när vi går igenom den här listan så kanske är vissa saker eller kanske inte som du känner igen i ditt liv, i din familjeliv. Because reality is we all have struggles. För verkligheten är ju att vi har kanske svårigheter med olika saker. So the first point that they point out is that Jacob showed favoritism to Joseph. Så det första de poängterade är att Jakob favoriserade Josef. And we know, if you're familiar with the story at all, you know that Joseph was born late into Jacob's life. Och så om du känner igen historien så är det ju så att Josef, han föddes ju sent i Jakobs liv. And there's a lot of backstory that you can read through in Genesis 37. Och det finns mycket historier du kan läsa i första Moseboken 37. But all of that leads to to Joseph being the very obvious favorite child of Jacob. Men det man kan se det är att det leder fram till då att Josef är Jakobs favoritbarn. And so in the beginning of Genesis 37, we see that Joseph goes running to bring a bad report about his brothers to their father. Så i början på kapitel 37 så ser vi Josef springer fram till sin far och berättar, rapporterar om dåliga saker som har hänt med hans bröder. And we're not going to have any details about what he said about them, but it kind of shows us that Joseph was probably kind of a tattletale. Man nämner inte exakt vad det är för någonting, men man kan förstå att Josef kanske är en sån som skvallrar på sina bröder. So we kind of see him as the annoying little brother who tells on them all the time. Så man kan se Josef som den här jobbiga lillebror som bara går och liksom pratar om alla andra. There wouldn't be much of a story. Okay, there's this younger brother and he's just kind of a tattletale or a brat. Så skulle historien stanna. But we see as the story goes on that Jacob very obviously shows all of the brothers that Joseph is his favorite. Men det verkligen syns tydligt att Jakob verkligen har Josef som sin favorit. And the main time we see this is when he gives him the coat of many colors. Och det här syns väldigt tydligt när Jakob ger Josef den här manteln med många olika färger på. And that coat continues to be referenced throughout the beginning of the story of Joseph. Och den här manteln nämns många gånger när man pratar om Josef, när man läser i Bibeln. And it kind of reminds us that the central problem of the story was Jacob's favoritism of Joseph, not his dreams or other things that he was talking about. Och då ser man också att det var ju inte problemet att Josef pratade om sina drömmar. Det var ju egentligen det att Jakob favoriserade Josef som var största problemet. And it was this obvious favoritism that sparked that hatred and that jealousy within his other brothers. Så det var ju den här att han favoriserade Josef som gjorde att hans bröder började hata Josef. And that brings us into our second point about the dysfunction of the family, which is that Joseph dreamed 2 dreams. Så det tar oss vidare då till nästa punkt. Det är att Josef drömde 2 drömmar. So up to this point, Joseph's problems were not of his own doing, but they were because of his father. Så det var ju inte Josef som hade gjort något fel, utan det var Jakob som hade faktiskt gjort fel. So when Joseph comes to share his dreams, I believe his motives were innocent, maybe not wise, but I think he was innocent in bringing the dreams to his brothers.
Så när Josef kom till sina bröder och berättade de här drömmarna, så tror jag inte att han menar det för att upphöja sig själv, utan han var väldigt oskyldig i de tankarna. And just to kind of jog our memories, the first dream, the dreams were different. And the first dream clearly showed a symbolism of bowing down. Så den första drömmen, det handlade om att det var någon som böjde sig ner. And the second dream had a little more going on with it. It had stars and sun and moon. And again, it showed them showing reverence and bowing down to Joseph. Och i den andra drömmen så var det mer att han pratade om att det var om solen och månen och stjärnorna som bugade sig för Josef. Eventually leading him to tell them that, brothers, you fell down on your face before me and bowed to me. Och till slut så kom det fram till då att han säger till sina bröder att ni bugade ner för mig. And it's important to notice that just like Joseph had these dreams, later on in Joseph's life, his success was going to hinge on being able to interpret dreams. Och det som är viktigt att tänka på här är att som senare hände det var ju det här med drömmarna, att han kunde faktiskt tyda drömmar. Det får man se senare i hans liv. I don't think in that moment when he shared the dreams with his brothers, he realized the weight of what was going to happen. Så nu han delar med sig de här drömmarna som han har drömt, så tror jag inte han förstår tyngden av den här drömmen. And after telling his brothers sarcastically said, "Shalt thou indeed have dominion over us?" Och precis när han har berättat de här drömmarna så blir ju hans bröder lite ironiska och tykna mot honom och tycker, ja visst, ska vi verkligen göra detta mot dig? Another interesting fact in this is that Joseph's dream was doubled. There were two. Intressant är att den drömmen är att det är två drömmar. And Joseph later goes on to interpret a pair or two dreams for Pharaoh as well. Och det intressanta är då att han senare tyder två drömmar för farao. And we come to find out that this double dream assures us that there is going to be a divine action that takes place. Och de här två drömmarna, det tyder liksom på att det kommer vara någonting gudomligt med de här drömmarna. And just so you know, I'm not making this up. We'll read Genesis chapter 41 and verse 32, where it references two dreams. Och jag sitter inte bara hitta på saker, utan det finns nedskrivet i Bibeln i Första Moseboken 41. And verse 32 says, "And for that the dream was doubled unto Pharaoh twice. It is because the thing is established by God, and God will shortly bring it to pass." Att farao har haft drömmen två gånger betyder att detta är fast bestämt av Gud. Och att han ska låta det ske snart. Alltså var vers 32 i kapitel 41. So first we see the favoritism of Joseph. Först så ser vi då att Josef han favoriserades. And then Joseph dreams these dreams and shares them with his brothers. Och sen Josef får de här drömmarna och delar det med sig till sina bröder. Which leads us to our third point, and this is Joseph's brothers coming to hate him. Och sen det tredje är det att hans bröder börjat hata honom. And the Bible says that when the brothers saw Jacob's love for him, they hated him. Och Bibeln säger att när bröderna såg Jakobs kärlek för Josef så började de hata Josef. And it's important to take just a minute here and recognize that the brothers' murderous jealousy, they would in that jealousy they would rather see their little brother die than rise above them. Och i allt detta, den här hatet och föraktet för Josef, så vill de hellre att han skulle dö istället för att försöka komma över den där känslan som de hade. Which is pretty harsh. Och det är ju väldigt hemskt. To want your brother dead rather than to excel above you or be doing better in life than you. Att du hellre vill att din bror ska dö än att du ska liksom försöka att komma över dina onda känslor. It shows a picture of how much power even as a parent or someone in a child's life has over the family around them. Och det verkligen visar på vilken makt en förälder har på familjedynamiken.
that without maybe even realizing it, by showing favoritism or lifting one above the other, we can cause these things to happen in our family. Och utan att vi ens vet om det, så att om vi favoriserar någon så kan vi bilda de här osämjan inom familjen. And they make the note in here, we have to remember these were God-fearing families, but their relationships were still deformed and warped. Och även Bibeln nämner ändå det att det här är familjer som är gudsfruktiga, och ändå så blir det så här saker som hände som var hemska inom familjen. And it says to even take a moment and maybe think about what other patterns maybe could be repeated to other generations. Och att den ändå nämner det här att vad är det som vi kanske kommer att repetera så att det fortsätter i framtida generationer. And when we notice those things, seeking God to find out how we can do better, how can we mend these things that might be broken? Om vi tänker på detta, hur kan vi då försöka förändras? Hur kan vi bli bättre? Because I guarantee God wants to help us stop those dysfunctional cycles in our families' lives. Jag är helt säker på att Gud vill att vi ska stoppa de negativa trenderna som vi har startat. Which leads us into the last point in this part of the lesson. Och det leder oss till fjärde punkten i den här delen av undervisningen. And it's where we see hope. Och det är där vi ser hopp. That God can still work in the midst of any dysfunction. Att Gud, han kan jobba i mitten av en dysfunktionell familj. That we would be thankful for the story of Joseph tonight, that it doesn't shy away from showing us the ugliness of the rivalry between Joseph and his brothers. Och vi kan vara tacksamma för historien om Josef, att inte Bibeln har tagit bort de här fula bitarna, att vi kan ta lärdom av detta. The Bible doesn't try to make the father's toxic behavior of loving one more than the other look better than it really is. Och Bibeln försöker inte liksom gömma undan att Jakobs favoritism av Josef, liksom att han försöker inte gömma undan den. De visar verkligen sanningen av vad som hände i den här familjen. Really, throughout the book of Genesis, we see strong honesty about human failure, because throughout the course of the story, we see that it's not by human action, but divine action that good comes about. Och man ser då i första Moseboken många familjehistorier om liksom sanna och väldigt kanske jobbiga situationer som människor har gått igenom. Att Bibeln är ärlig med det, och att genom att Gud kommer in i deras liv så kan saker förändras. So I think that it's important for us to remember tonight. I'll just pause there. Det är viktigt för oss att komma ihåg that God gives you dreams for a reason. För att Gud ger oss drömmar av en orsak. That there are these gracious actions in our lives. Att det är en nådegåva som vi får. And he wants us to recognize that they're his dreams for us. Och han vill att vi ska veta att det är hans drömmar för oss. His work in us and his will that will be accomplished in his time and in his way. Hans verk i oss och hans vilja att han ska göra på sin tid. I think there is a reminder tonight to not be weighed down by any past dysfunction or past problem in your or your family's lives. Det är en påminnelse för oss att vi inte ska tänka tillbaka på allt negativt som har hänt i vårt liv. Om att det behöver inte störa, det behöver inte definiera vår familj och vårt liv idag. God didn't shy away from telling us the truth about Jacob's family. För Gud, han höll inte tillbaka sanningen om Jakobs familj. And in the midst of knowing that truth, we see this incredible story begin to play out. Och när vi ser den här sanningen för vad det var, så ser vi också vilket verk Gud har gjort. In this challenge for us to follow our dreams and to watch God bring these amazing futures in our lives to pass. Och att vi ska verkligen kunna följa våra drömmar och se hur Gud arbetar i våra liv. Och vi kommer se våra drömmar liksom hända och bli verklighet. So for the second part of the lesson tonight, we're going to shift a little bit and look at where Joseph's brothers begin to plot against him. Och så en andra delen av undervisningen ska vi börja titta på hur
Josefs bröder bara gå emot honom och försöka få honom på fall. And as we go into that, I want you to begin to maybe think about or ask yourself, do you believe that God has given you a dream? Och när vi går igenom det här så vet du ska fråga dig själv, har Gud gett dig en dröm? Does he have specific wishes for your and your family's lives? Har Gud speciella önskningar för dig och din familjs liv? And if you don't, do you think it's important that you maybe find out what that dream could be? Och är det så att du inte vet den drömmen, kanske är viktigt att förstå om det är en dröm som Gud har för dig. Because as powerful as Joseph's God-given dreams were, they didn't prevent trouble and heartache from coming into Joseph's life. Så även om så mäktiga de här drömmarna var, så betyder det inte att problem inte kom in i hans liv. Instead, I think that they were designed to give Joseph hope and enough hope to endure the trials that were coming. Och jag tror att drömmarna kom för att ge honom hopp för den svåra tiden som han gick igenom. I think dreams or even, God-given thoughts about the future can be what help us withstand or endure the trials that come our way. Och de här drömmarna som vi får kan hjälpa oss att stå emot i den svåra tiden som vi kanske måste gå igenom. And I don't know about you, but there are definitely major times in my life where I've had to cling to the promise that I knew God had given me or given our family, even though I couldn't see how it would happen. Och jag måste vara ärlig med att jag har gått igenom och verkligen hållit fast i den här drömmen och visionen som jag har haft för min familj när vi har kanske haft det svårt och inte kanske kunnat se resultat ännu. And there are 5 short points that go along with Joseph's brothers plotting against him. Och det finns 5 punkter när det handlar om att Josefs bröder gick emot honom. And we'll go through them quickly. Och vi går igenom lite snabbt. So the first one is that Joseph's brothers called him a dreamer. Så det första är att Josefs bröder, de kallade Josef för en drömmare. When they would see him coming, they would jokingly say, "Behold, the dreamer cometh." Och när han kom så brukar hans bröder säga, kolla, nu kommer drömmaren. In Hebrew, it's actually translated, "Here is the master of all dreams." Och det kan också säga att det här kommer mästaren av drömmar. And I don't know about if you have a sibling, maybe you can imagine how their tone sounded. Och har du ett syskon så kanske du kan förstå tonen i hur de sa de här fraserna. And they were implying that Joseph's dreams were maybe only delusions or made up. Och vad de kanske menar när de sa det är att de trodde liksom att Josefs drömmar var lite, inte riktigt sanna, att han var lite fick för sig någonting. That despite his luxurious coat of many colors, they knew he would never be a master or a leader over them. De visste, även om han hade den här fina manteln med de fina färgerna, så visste de att han kommer inte någonsin bli någon man som har någon ledarposition. Secondly, Joseph's brothers did not believe in him and went as far as to even hate him. Och den andra punkten är att de trodde inte på Josef och liksom och det gjorde att de började hata honom. And in rejecting Joseph's dreams, they were also rejecting Joseph himself. Och när de liksom sa nej eller inte trodde på hans drömmar, så sa de också nej och inte trodde på honom längre. And you can see that they didn't even really probably feel like he was a brother to them. And we're going to read Genesis 37 and 20. Och man kan till och med se att de inte ens kanske kände att han var en bror till dem. Vi ska läsa i första Moseboken 37. What was the verse? 20, sorry. 20. Come now, therefore, and let us slay him, and cast him into some pit, and we will say, some evil beast hath devoured him, and we shall see what will become of his dreams. Så då i första Moseboken 37 och 20. Kom nu, så dödar vi honom och kastar honom i en brunn. Sedan kan vi säga att ett vilddjur har ätit upp honom. Så får vi se hur det går med hans drömmar. So as these brothers are sitting around talking about, oh, what can we do about Joseph?
Och de här bröderna sitter runt och pratar och tänker, vad kan vi göra med den här Josef? Literally, their first thought is, hey, we should just murder him and then come up with some story about what happened. Och det första tanken att få det är att vi mördar honom och så säger vi att det är något vilddjur som har dödat honom. So to me, that shows me I don't think they really felt any brotherly affection or love toward him. Their hearts had turned completely bitter against him. Och för mig bevisar att de hade inga varma känslor eller älskade honom när de tänker på det här sättet. So the third point is that Joseph's brothers ended up throwing him into a pit. Så tredje punkten är att de kastade ner Josef i en brunn. And this is because the oldest brother, Reuben, stepped in and offered another solution. Det är för att den äldsta brodern Ruben, han kom in och säger, nej men vi kanske ska göra på ett annorlunda sätt. Okay, and I don't remember if you remember, but last time I taught a Bible study, I shared with you that I read a verse and saw something new for the first time in my 38 years of life. Och jag vet inte om ni kommer ihåg det förra gången jag undervisade, så var det någonting nytt som jag sett för första gången i mitt långa liv. And if you read through the end of Genesis 37, om du läser igenom slutet på kapitel 37, I always thought that Reuben was, that his heart softened and he thought, oh no, we can't kill him. Och jag har alltid trott att Ruben, att hans hjärta var lite mjukt inför Josef. Men vi kan inte döda honom. But and we won't read them because it's a lot of verses, but in Genesis 37, 21 and 22, the Bible explains to us that Reuben decided to save Joseph for a different reason. Och i vers 21 och 22 så ser man hur Ruben bestämmer sig för att rädda honom, men på grund av en annan orsak. He definitely hated Joseph as much as the rest of them. Han hatade Josef lika mycket som de andra bröderna. But he in a moment saw an opportunity. Men han förstod att det fanns en möjlighet. He had upset his father by messing around with one of his father's concubines. Och det var så att Ruben hade ju faktiskt upprört hans pappa genom att han hade gjort saker med en av hans konkubiner. And so he wanted to get back on his father's good side by saving his favorite son. Så han kände att han ville liksom försöka få favör från sin pappa genom att rädda hans favoritbarn. So I was a little crushed today. Jag blev förkrossad idag. But it just shows us that there wasn't even really a glimmer of hope, even in Reuben. They still wanted to kill Joseph, but God kind of opened up this opportunity for salvation for Joseph. Men jag tror det kanske fanns ett hopp här för Ruben, men det man ser, det var verkligen ett hat som Ruben hade, och att Gud ändå använde situationen för att rädda Josef. So we come to our fourth point, which is where Joseph's brothers sold him into slavery. Och den fjärde punkten är att Josefs bröder säljer Josef till slaveri. The Bible doesn't tell us why, but Reuben kind of left the scene for a little while. Och Bibeln talar inte om varför, men Ruben han försvinner bort en stund. After they had put Joseph in the pit. Efter att de har slängt ner Josef i den här gropen. Maybe he thought he could sneak back later and save Joseph and win his father's affection. Kanske är så att Ruben tänkte komma tillbaka och rädda Josef och få tillbaka favör från hans far. But in that time, something different happened. Men under den här tiden så hände någonting annorlunda. Judah saw this band of traitors coming. Juda, han ser en grupp människor som är ute och reser. And he thought, ooh, this is the answer. Och då tänkte han, det här är svaret. Then his blood won't be upon our hands, but he will surely die. Blodet kommer inte vara på vårt samvete, utan han kommer säkert dö där han kommer till. It's almost impossible to read this part of the story without, just feeling almost sick to your stomach. Och det är svårt att läsa de här verserna och den delen av historien utan att ens känna liksom att man blir irriterad och arg. The hatred his brothers had toward him, it was evil. Det hatet som Josefs bröder hade för honom, det är så ont.
And there's a commentary in the Expositor's Bible that says this. Det finns en kommentar i Bibeln om de här verserna. Little did the brothers suspect that the very plans that they were scheming Inte visste de här bröderna om att den här planen som de planerar för sin broder were actually going to lead to the fulfillment of Joseph's dreams. det var det som gjorde att hans drömmar faktiskt blir verklighet. Which leads us to our final point. Och det leder oss till den 5:e punkten. And that is that I will believe what God says to me is true, even when others don't believe it. Att jag kommer tro på det som Gud talar om för mig, även inte andra tror på det. The power of Joseph's faith in the face of such intimate betrayal. Och den här tron som Josef hade, och just att han blev verkligen förrådd. I hope it inspires you tonight. Jag hoppas att det kan inspirera dig ikväll. That Joseph didn't let the severity or the seriousness of his trial hold him back. Att även om han hade svårigheter och prövningar så stoppar inte honom för att i hans tankar och hans drömmar. Even though literally everyone around him doubted and did not believe, Joseph held on to that dream. Även om människor tvivlade och inte trodde på honom runt omkring honom, så höll han fast i den drömmen som han hade. And I think and I hope that would encourage you tonight to hold on to whatever that God-given dream that you have for your life is. Och jag vill uppmuntra dig till att hålla fast i den drömmen som Gud har gett dig. That just like Joseph wasn't defined by the failures of his family or the hatred of his brother. Även om, precis som Josef inte var definierad av det här hatet och det dysfunktionella familjen han hade. We're not defined by anything in our family or our past either. Och vi är inte definierade av vår förflutna eller vår familj. In his first letter, the Apostle Peter reminded the persecuted churches something. Och i första brevet som Petrus skrev om, så vill han påminna den förföljda kyrkan någonting. And I want to echo the words of Peter tonight and remind you of something. Och jag vill vara som ett eko av Peters ord och påminna er om någonting ikväll. And if you couldn't think of a dream that God had for your life. Om inte du kan komma ihåg en dröm som Gud har gett dig. We can turn to 1 Peter. It's the last verse we'll do. 1 Peter chapter 2 and verse 9. I första Petrus brev 2:9. And I want you to cling to this as your dream and your promise. Och jag vet att du ska hålla fast på det här som ditt löfte och din dröm. In 1 Peter 2 and 9 it says this. Ye are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation. You are a peculiar people, that ye should show forth the praises of him who hath called you out of darkness into his marvelous light. Första Petrus brevet 2:9. Men ni är ett utvalt släkte, ett konungslikt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk, för att ni ska förkunna hans härliga gärningar, han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. And we have to remember tonight that we are called and we are chosen. Vi måste komma ihåg idag att vi är kallade och vi är utvalda. And I loved that, the saying from the commentary. Och jag gillar vad kommentarerna säger. So I'm going to read it one more time, and it said, little did the brothers suspect that the very plan that they were scheming. Så bröderna förstod ju inte att de här planerna som de hade planerat för Josef would lead to the fulfillment of Joseph's dreams. Skulle leda till att drömmarna som Josef hade skulle bli verklighet. And I won't sing for you, but instantly the line from that song where it says, what the enemy meant for evil, he will turn it to good. Och då tänker jag på den här låten. Det som djävulen ville använda till ont, det använder Gud till någonting bra. So as we come to a close, I want us to just take a couple minutes tonight. Och nu när vi avslutar så vill jag att vi ska ta lite stund. And I don't know where each one of you is at.
Jag vet inte var ni är någonstans. Maybe you feel like you know the God-given dream that you have, Du kanske vet säkert vad det är för dröm som Gud har gett dig. or the promises that he has spoken to you or into your life. De här löftena som han har talat in till dig, att du är väl säker på det. But maybe you have been doubting and questioning. Men du kanske har tvivlat och du kanske frågat att är verkligen det här sant? Maybe like Joseph, you've had family members or friends that have just spoken horrible things to you about following Jesus or even his plans for your life. Och du kanske har haft familj som har frågat dig eller liksom undrat över att ska verkligen tro på Gud och liksom på något sätt har kanske har varit elak mot dig. Maybe it's just people not believing in the message you're bringing to them of salvation and truth, Jesus. Och det kanske är så att människor kanske inte ens tror på det du kommer med budskapet om Jesus och hur man blir frälst. As we go into prayer, I want to pray that God would give us the faith of Joseph. Och när vi går till bön nu så vill jag att vi ska be att Gud ska ge oss en sån tro som Josef hade. That no matter what we face or what trial seems to lie ahead, det spelar ingen roll vad vi möter och vad för slags prövningar som kommer vår väg. That we would just be reminded again tonight and cling to those promises of God, those dreams. Att vi verkligen blir påminna om de drömmarna och de löftena som vi har fått från Gud. And I just want to pray over you, and then we can take a few minutes if you want to unmute your mics and we can pray together.